I den här videon kommer vi skrapa 1003 trisslotter. Förra året körde vi 1002 trisslotter och året innan det körde vi 1001 trisslotter. Så vi steppar ju upp liksom varje år med en trisslott, minst i alla fall. Grabbarna är samlade, välkommen hit, vi har Kasper. Tackar. Linus har vi här. Ja. Hejsan. Här sitter du och möter med svenska spelare. Jaha, okej. Okay. Hej, Olsson, Alex, mycket namn där. Vi ska skapa 1003 trisslotter helt enkelt. Tusen tack för responsen på de alla andra trissvideosarna. Folk har spammat och sagt att ni kan alltid lägga upp en trissvideo i november, december. Vart är den årliga trissvideon? Och jag känner bara okej, okay, den här videon kostar 30 000 kronor att göra. Ska vi verkligen göra det igen? För vi har fått dåliga jävla vinster de andra gångerna. Eller har vi ens fått någonting? Förra året skapa 1000 stycken. Då fick vi 11 000, va? Jag tror det var 11 000. Om det är någon som minns så kan ni kommentera. Eller så kanske vi står på skärmen just nu här. För jag kan ju gå tillbaka i tiden och kolla. Så det kan och man helt ärligt. Det här är en påkostad video. Det är ändå 30 kakor för en massa trisslotter. Det är det. Glöm inte. På den här videon 20 000 likes. Jag säger bara något helt sjukt nu. Då kommer vi skapa triss för 100 000 kronor i nästa trissvideo. Ni har det här. Och det kommer ske 2022. Skillnaden ifrån de förra videorna och den här videon är att alla vinster vi vinner idag från trisslotterna kommer vi att donera till någon typ av välgörenhet, organisation, vad det nu kan vara. Så jag la upp en bild på Instagram för några minuter sedan och där får folk kommentera om vart vi ska donera pengar till. Vi kan inte riktigt komma överens eller bestämma oss vad vi ska göra. Så folk får rösta på Instagram helt enkelt. Ni kan gå in och checka in den bilden om ni vill göra det. Nu har vi redan valt vad vi donerar till. Vi kommer säga det i slutet av videon vad vi väljer. Så vi går inte hem med några av de här vinsterna idag utan vi lägger jävla massa pengar på de här trisslotterna och allt doneras helt enkelt. Vi har två lag, Anton och Alex är ett lag. Vi har ett till lag och det är Linus och Kasper. Så alltså bara rent spontant utan någon speciell hybris eller så här. Vilka kommer vinna här då? Det gör Limpa. Ja, men jag har fått höra att jag har fått höra till lite tävlingar under videons gång. Ja, och jag har hört att vi har lite pussis på Anders. Hoppas du inte rör, hoppas du inte rör. De där två jävla pussisen. Fega, vågar inte bjuda på sig själva. Nej, nej, jag vill inte göra det där kanske. Tänk så händer det där. Alltså, grejen är, det är en tävling. Och jag och Linus vill ju vinna. Så då tar vi tävlingarna där vi vinner. Fegt! Jag hör det. Jag hör det. Om vi kommer över hit så ser vi att vi har en väldigt fin skärm här. Där man tydligt kan se lagen, Kasper, Linus, Alex och Das helt enkelt. Så vi kommer få en live-uppdatering om hur de ligger till, alltså med sina kronor de har skrapat fram. Och vi har det one and only Adrian. Tjena. All the way from Skåne. Skåneland. Du är här varje år, jättekul att du kom hit. Kul att få komma faktiskt. Så det är du som styr det digitala här och kollar så att de verkligen, vad det blir för siffror. Inga fuffens, inga fuffens. Och helt ärligt, glöm inte att kontakta Adrian om ni behöver hjälp med några grafiska designgrejer. Verkligen, finns en länk i beskrivningen om du behöver lite grafisk design. Det kommer ske lite olika tävlingar under tidens gång. Så man kommer kunna få 10 lotter eller 20 lotter till och med av det andra laget genom att vinna en tävling. Lite olika challenge helt enkelt. Ni tävlar ju faktiskt om någon grej idag. Alltså så här, vi älskar ju tävlingar, vi alla är speltorskar och så, det är skitkul. Så vi kommer öppna lite CSGO-lådor sen och vi kommer öppna den dyra lådan på hela hemsidan och förmodligen få ett väldigt bra skin. Jag vet inte, vi får se vad det blir. Och det laget som skapar fram flest vinster idag kommer att få behålla det CSGO-skinnet. En fuckan lång låda liksom. En fuckan lång låda. Man kan få fucking konvapen där. Alltså få CSGO-weapons. Det är kanske inte jättemånga som förstår vad vi snackar om just nu, men ni kommer förstå lite senare. Och det är väl så simpelt det är. Och vi startar igång det här roliga projektet. Så jag säger good luck. Have fun. Kör vi igång. Vänta lite. Innan ni kör igång. Årets trissvideo 2021. Let's rumble. Det ni behöver göra nu det är att ni skriker så fort ni får en vinst. Då skriker ditt namn och din vinst. Anton, 30 kronor. Anton. Oj! 60 kronor till Anton. Det vi faktiskt egentligen vill, jag skiter i om vi kammar hem 20 miljoner. Jag vill till TV-rutan. Det är vad jag vill. Vad händer om vi får TV-rutan? Vi glider dit. Vi får 100 000 i månaden i 25 år. Då blir det alltså donera de här 100 000 kronorna till någon, fond, organisation varje månad i 25 år. Det hade varit den sjukaste välgörenheten någonsin. Adrian 60. What the fuck? Varför har ni redan fått vinster för?
Ja, men det sitter i fingrarna. Du vet, vi har gjort det här ett par gånger nu. Nu vet inte jag exakt vad det står här oddsmässigt, men om vad jag har hört, att få en vinst på över 10 000 kronor så krävs det, alltså rent procentuellt mässigt, att du behöver köpa trisslotter för 970 000. Nu kan jag ha lite fel. Anton, du har lite bättre koll på det. Ja, 970 000. Vem man köpa lotter för att få en vinst på 10 000 kronor? Alltså fattar ni hur dåliga odds det är? Antal vinster på 100 000 kronor. Alltså det finns tydligen finns det 14 sådana lotter i Sverige, ja, verkligen som. Fattar ni hur många miljoner lotter det finns? Olsson 60! 1,5 miljoner lotter som det är 30 kronor på. Så fattar ni liksom hur många nitlotter det finns också? Jag tror inte folk förstår hur värdelöst det här egentligen är. Eller vad vet jag? Alltså det är bättre att bara glida in på blackjacken liksom. Ja, du tycker det. Det tycker du. En sak som jag tycker är lite kul, som hade varit kul att bryta av idag. Det är att av det jag har sett, alla de som vinner de här storvinsterna på Triss, Postkombinär, allting. Alla är pensionärer. Eller inte alla, men de flesta är pensionärer. Ja. Har du någonsin sett någon i 20-årsåldern som har vunnit en sjukvinst? Jag tror jag har sett ett klipp på YouTube när en grabb som är typ 30 millar. Grattis till dig. Annars har inte jag sett så mycket mer. Så det hade varit jävligt kul om vi... nästa... Taktiken är ju att skrapa och vinna. Det är den taktiken jag går på. Men grejen är att jag snackade med de på Svenska Spel. Jag är ju stamkund där. Så de skulle ju skicka lite extra lotter till mig. Så jag har några bakfickor som jag kommer ta upp lite senare. För de här du har fått sådana, de är ju helt jävla riggade. Ja, nej, men här, vi kör inte på några taktiker här idag. Utan vi varma fingrar och klappar lite bara. Kan man egentligen inte göra, för jag är ju spelpaus. Det är ju för fan jag med. Har ni spelpaus på riktigt? Ja, vi brukar ju låna dina konton när... Lägger du vinsterna här eller vinsterna? Ja, jävla bra att du sa det, kingen. Förra gången så gick vi igenom lotterna efter också. Och då hittade vi typ en lax i extra. Ja, i vinster. Så att, man blir helt koko i ögonen av att bara skrapa och sådär. Jag förstår det 100%. Olsson 30! Olsson 30, snyggt. Jag vill faktiskt säga en grej också, och det är att jag beställde ju 1003 lotter från Svenska Spel nu i måndags. Idag är det lördag när vi filmar det här. Och de där lotterna hann inte komma fram nu igår. Det var ju sista dagen, sen skickade de inte under helger. Så jag har då, jag fick åka och köpa på 7-Eleven och Ica 1003 lotter. Så jag har 1000 triss till som kommer nu på måndag. Så jag har alltså köpt 2003 trisslotter för den här videon. Det är helt sjukt. Och vad jag ser och har läst så kan man inte lämna tillbaka trisslotter även fast de är oöppnade. Så Svenska Spel, om ni ser det här, snälla kan jag få göra det. För nu har jag lagt ut 60 000 kronor för den här videon. Giveaway på vad gör folk för trisslotter? Vad gör folk för trisslotter på stan? Ni kanske undrar varför videon heter Skapa Triss med YouTubers, och det är ju så att jag bjudit över lite YouTubers, inte hit, utan jag har skickat lite trisslotter till olika YouTubers, och jag gav dem 10 triss var, och så ska de få skrapa och kolla vad de kan kamma hem för vinster. Det kommer komma alldeles strax. Som vi ser här har vi 420 på Olsson och Dash. Vi har 240 på Linus och Kasper. Hur många har vi skapat? Kanske en 50 lotter totalt? Det måste nog vara mer. Oh, this is a big one! 90 crowns to Dash! Helvete vad rent ni håller det här, alltså det säger ganska mycket om er som personer om vi går över hit. Vad fan håller Göteborg på med? Ja, man tror jag har tid med sådär. 120. Fan, det kommer ta 20 gånger mer längre tid fram att skrapa de där lottarna av på sådär. 60 Olsson. Ja, det är fan, man ser att det är nästan det dubbla på ena laget här, alltså. Jag vet inte om de bara är snabbare på att skrapa eller... Helvete vad snabbt det går nu på rundan. Rapid fire hela jävla vägen. Nej, det gjorde gånger det. Fem också. Gånger fem, och har vi en konung? Nej, det är ingen konung på den, va? Det var en jävla klick. Ingen konung på den. Ingen konung på den. Ja, det är synd, det är jävligt synd. 60 till Dats. Nu får fan fel. Ja, 60 till Linus också. Det är lugnt, jag kommer hem en stor jävla hundring nu, alltså. Bam! No hands. Okej, grabbar. Ni kanske undrar vad det är ni spelar om. Vad är vinsten vi kammar hem om vi får flest vinster? Så här ligger det till. Den här videon hade aldrig varit möjlig att göra utan vår sponsor Hellcase.com. Så den här biten är i samarbete med Hellcase.com. Det är en hemsida där man kan öppna lådor för att få skins till sina CSGO-vapen. Gillar vi sånt? Är det bra? Ja, fan. Alltså, jag ska vara helt ärlig. Jag har en kniv på CS, men man kan alltid få en finare kniv. Så här är det. Jag älskar CSGO-skins, knivar, och jag vet att folk har skrivit som fan om, men när kommer nästa Hellcase-video? Jag ser er, jag hör er, och det är dags nu. Vi är inne på sidan. Hellcase har sponsrat med 1914,60 dollar. Helt sjukt.
Ni hittar en länk till sidan i beskrivningen, by the way. Vill du spela eller öppna lite lådor, logga in med ditt Steam-konto och se till att vara över 18 år gammal. När du kommer in här, då kan du logga in med ditt Steam-konto som vi ser där, det är jag. Och sen kan du trycka på refill. Kan vi få den? Kan vi trycka där? Och sen kan man ju skriva in en kod här. Enter promo code. Där trycker man. Och där skriver man in V2. Med stora bokstäver, då kommer du få 0,75 dollar gratis att öppna lite lådor för. Du kan göra en case battles, göra vad du vill, få lite sköna skins. Jag vet att folk har gjort det där och fått en kniv eller handskar. Jag skämtar inte, i case battles. Helt jävla sjukt. Vi kommer öppna den dyraste lådan nu på hela sidan. Och det skinnet det blir i den lådan, det är det något av lagen kommer få här idag. Den som får flest vinster. Så om vi backar här och så scrollar vi ner till den dyraste lådan, Ruby Cherry. Okej, grabbar, är ni redo för det här? Applåder. M9 Bionet Doppler Minimoware värd 550 dollar. Lådan var 450, så det är 100 dollar plus. Det är den kniven ni kör om idag. Är du bäst på CSGO här? Jag. Det är sjukaste jag hör. Aldrig, mannen. Jag. Mannen, jag skottar dig alltså. En annan grej som jag glömde nämna är att vi är kvar 1464 dollar. Och vi kommer öppna lådor för alla de pengarna. Och vad kommer över de skinsen? Jo, vi kommer köra en giveaway till er som kollar på den här videon. Så alla ni som är med här och kollar på den här videon kommer kunna vinna de här CSGO skinsen vi kommer öppna här idag. Det enda ni behöver göra är att kommentera er Steam-profil och vad ni heter på Steam och så vidare. I kommentarsfältet så kommer jag dra en vinnare om 7 dagar från att den här videon släpps på min livestream twitch.tv/sampv2. Länk i beskrivningen, anstår på skärmen här. Så vi kommer öppna lite lådor under videons gång. Ska vi köra lådor nu bara för att? Bara se vad det blir giveaway på till King Kong som ska kolla på videon. Kör en diamond case, kör en diamond. Kör det, let's go. Den här är inte bra, jag vet inte om jag kan ursäkta då. Det här är inte en bra, det här är ej bra. Det är, oh, vi fick en short också, men okej, vi fick en Desert Eagle Print Stream, tror jag den heter. Star Trek, well worn, sälj inte den, 92,80 dollar. Vi kommer inte sälja någonting vi öppnar då, utan vi kommer bara, allt vi öppnar kommer vi bara behålla. För jag vill inte gambla med era skins, tänk så kanske ni vill ha den här digen, då kör vi giveaway på den. Så simpelt är det, vi kommer öppna en ny låda alldeles strax. Nu kollar vi hur det går för grabbarna. Anton och Dats är på, Anton och Dats, Dats och Olsson är på 1170 kronor. Kasper Linus, 744 vinster idag. Fyra vinster på fyra meter. Oh, jag svarade 30 kronor. What? Ja, okej. Okay. Jag tror helt ärligt att Anton är bara jävligt snabb på att skapa. Och att det är därför de leder. Om jag ska vara helt ärlig. Jag tror Linus och Kasper är lite mer... Ta det lugnt, de har ingen stress. Och det kommer komma i slutet, det kommer ruscha. För vad jag minns från förra året, då blev Anton klar först av alla. Alltså typ en halvtimme innan liksom. Och då satt han där och hade jättemycket vinster. Och sen kom alla i kapp i slutet. Men vad vet jag, vad tror vi om att visa? Hur mycket vinster blir det i år? Jag tror på 15 000. Ja, jag skulle säga 14 000 någonting. 14 000, ja. 15 000 så du, Alex. 30 Olsson. Ja, inte 30 kronor, typ 10 000, ja. Kasper. Nej, nu kastar jag ner mig. 16 000 kronor, det var inte illa pinkat. Ja, själv så tror jag väl på en... Alltså, över 10 000 kronor hade varit jättetrevligt, så... Jävla tråkigt svar. Nej, men, ja, men vad, ja, vad fan, okej då. 20 000 spänn tror jag. Vad var det så, Kasper? Vill du byta en lott eller? Är det någon i motståndarlaget som vill swapa två lotter? Ladda. Du ska få en sån här av mig. Du ska få en jul edition också av mig. Nu ska vi se här. Faktiskt vad det Kasper gav mig. Han gav mig så mycket som. Förlust på den. Avgörande. Jo, 60 kronor. Ja, 60 kronor från Kasper. Tack så mycket. Nej, Kasper. Tack så mycket. Nej, din dumma jävel. Jag fick två nytt lotter. Ja, men det är en gambling, men jag kan se så här 90 spänn här. Ja. Poänguppdatering. 1560 kronor på Dats Olsson. 1040 på Kasper. Vad fan håller ni på med? Vad fan gör du ifrån? Då tycker vi pausar. Som jag sa innan. Och innan, nu måste jag avbryta dig. Jag vill bara säga. 30 kronor till Dats första bara. Ja, 60 kronor. Ja, vi har slutat lite bättre här. Ja. Som jag sa innan, jag har skickat lite trisslotter till olika YouTubers. Och jag skickade över faktiskt 10 triss till en riktig jävla konung här på YouTube. Jag skulle säga att han är lite av en biltjuv och en jävligt skön dudde. Så jag tycker vi kollar på hans klipp nu. Hur mycket vinster han skapar.
Hej på er och tack som fan för att jag får vara med och göra det här. Det är fan en ära att få vara på Sampe V2s kanal. Den är man ju liksom... Jag tänkte att jag växt upp med den, men jag är typ 5 år äldre än honom. 10 lotter. Och nu ska vi dra in storkovan till det här gänget. Om man vinner miljon, har jag mage då och liksom så här, ja, här får ni mille. Eller ska jag bara ta den och sticka då? Nej, nej. Så när man har tagit bort lotterna står det lycka till bakom. Ja, high tech, sjuk jävel. Ja, det måste ha planerat liksom innan. Han är inte bara jävligt grov, han är pysselfarbror då. Fan vad tråkigt om vi inte får in någonting. Man börjar med den här lilla hörnen här va? Den där. Ja, precis. Ja, det är en mille direkt igen. Är det? Ja, det är helt sant. 2 millar direkt. Fy fan, om man får hem det. Alltså det är nu om någon gång man får 1 miljon. Vad händer om jag får en tv-trist där? Då lär jag få åka. Två på 1 miljon, 2 på 30, 2 på 150. TV, 2 på TV. Ja, vi lånar två åka på TV. Ja, du ska fan inte på TV. Vi måste ju bidra med någonting, annars är vi värdelösa. Ja, men minst. Nej, fan. Båda oturspel. Försök nummer 3, med tur kärlek. 90, 150, 2 på 150. Kommer 100 000 igen, då har vi 2 på 100 000. 2 på 60, då har vi 2 på allting typ. Fan, du borde bli kommentator för sport. Vad fan! Kom igen nu, kamma hem där. Någonting där vi får till åt grabbarna. En miljon, 2 på 1 miljon, 2 på 10 000. 30. Ja, 330. Nej, är det det? Ja! Wow! Det blir gånger, det kan bli gånger. Det blir gånger, det blir gånger 5 säkert, känner jag på mig. Åh, oh, vad fan, 30 spänn! Det är 30 igen. Är det? Ja, jo, nej. Jo. Nej, jo. Ha, nu då gånger. Kom igen, nu kör vi gånger. Gånger 1. Ja, men då har vi 60 spänn. Ja, då har vi kammat ihop till gänget där. Nej, jag har inte spelat in. Va? 10 000 på en gång. 100 000. TV-ruta. Kan jag få en vinst då? Hon har dragit 2. Nej, men det här är ju ballen när man var med i TV4 och var på Sampes kanal. Fan, legendstatus på den. Kör där mitten på fram. Ja, men det finns på chans. Åh, oh, jävlar. Nej, men fan, vad blev det? Det här är vinsten. Nej, men 60 spänn, vinst på 2 lotter. Det får man vara nöjd över. Det är ju någonting i alla fall. Tack som satan för att jag fick vara med på det här. Och över till er i studion. Ja, det kommer. 60 kronor är 60 kronor. Det är inte jättemycket att hurra för, men jävligt kul Marcus att du ställde upp där. Så vi tackar och bockar för det. Vi lägger till de där 60 kronorna. Vi lägger dem bara där i mitten där någonstans, där nere. Kan vi göra det? Så det står, ja, där, 60 kronor. Så kan vi lägga till någon skön text sen kanske, typ, vad vet jag, Mackan, YouTuber, King Kong liksom, Pling Plong till och med, vad vet jag. Ja. Och den där, med taggen, ja. Med taggen. Ja. Sidan. Sidled liksom. Sidled och så 60. Smass. Smass, det går jävligt snabbt där alltså. Som fan, men det är ingen vinst ändå. Men det, nu, vänta, du glömde ju, ja, din tv-ruta där kanske. Vad? 60 kronor. Ja, och 30 till mig då. Fan, händer? Men grejen är att jag vinner ju 30 spänn. Wow, jävligt. Kan få stå på händerna om du vill. Han fick ju 30 kronor vinst, han vet ju att jag ska stå på händer. Helikopter och helikopter! Nu står jag här i köket och ska göra lite King Kong-grejer här. Så jag kommer då fylla ett shotglas med vatten som ni ser här. Då. Och sen kommer jag fylla det andra shotglaset med lite sån här trolldryck så att säga. Och de kommer välja ett glas här. Och den som får vodka-shotten, det är faktiskt vinsten. Den får 20 lotter av det andra laget. Nej, alltså jag springer ner på golvet. Vi hittar Hallå allihopa! Tjena. Jag har 2 glas här då. I ena glaset är det vodka. Och det andra så är det vatten. Ni ska välja en person från varje lag som ska ta en klunk. En klunk eller hela? Hela. Hela ska ner. Först kan ni börja med att välja ut en person här. Vem väljer ni? Jag kan ta den. Anton kör den. Då ska då Linus och Anton köra sten, sax, påse om vem som får välja. Sten. Jag vet inte, jag ska bestämma mig. Ja. Vänta. Jag har den. Sten, sax, påse.
Så! Så lätt det! Det är helt otroligt! Tyst, tyst. Du fick bara välja glas. Ja. Den som får vodka-shotten, det är faktiskt den som får ta 20 lottar av det andra laget. Va? Ja. Väntar du? Nej. Va? Nej. Nej. Anton, det är du som väljer. Peka va? Peka. Den här du väljer. Du får inte lukta, bara ta direkt. Nej, vi får inte, vi dricker samtidigt. Du, håll den långt. Du får inte lukta ett skit. Tre, nej, två, ett, kör! Glad för det där. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Har du där? Åh, oh, fy fan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gav han mig bara den lurig faxen. Då tar jag en till bara för att du försökte skamma mig. Räkna om! Räkna om! Räkna om! Det är illa ringar över! Räkna! Gå och sen! 8, 9, 10. 11! Din dumma jävel! Men jag sa ju det, jag tar extra nu för att du gav mig 9 först. Ja, exakt, så du skamma. Nej, nej, nej! Han tar en extra nu för att det var 9. Det var 11 nu. Ja, jag vet, jag sa ju det. Ja, vi skulle ha till. Jag tog två till, Nej, du tog en. Nej, jag tog två till. Du tog en. Han räknade fel. Nej, det finns allt på klipp. Domaren dömer. Bra, vi kan ta det där på klippet. Domaren. Och vi kan egentligen dumförklara den. Nej. Låt oss kolla på klippet. Nej, det är 8, 9 gav han mig bara den lurig faxen. Då tar jag en till bara för att du försökte skamma mig. Det gav dyslexi och massa sånt där. Det är okej att ha fel ibland. Det känns så jävla skönt. Och det vinst direkt på that slot. 60 spänn. Jag fick då Alex skitlotter, så jag vet inte om den där shotten var så jävla värt det. Det är fortfarande lite äckligt här i halsgången så att säga. Det är inte trevligt. Jag vill se en och så har vi 30 igen. Så har vi 30 spänn igen på that slot. Snyggt, Kasper. Fy fan vad skönt. Fy fan vad skönt det här är. Han har ju fått en riggad jävla hög. 60 Olsson. Jag puffrar ner min jeans när jag glider förbi. Det är 60 kronor i min ficka när jag glider förbi. Var det 60? Ja. Skrik den. 60! Jag tycker faktiskt att vi tar en paus här utan att slå i trumman och öppna lite lådor. För nu har det varit ett jävla gidde här i bakgrunden om att vad fan ska vi dela på en kniv, Samuel? Och ja, det kanske var dumt tänkt av mig. Så helt ärligt, vi kommer ändra om här nu. Vi kommer öppna... 60 till Linus. Vi kommer öppna en till låda på Helkes nu som läggs till vinnande laget också. Ja. Dock, så är en diamond case. Och den kostar alltså inte lika mycket som den första dyra att öppna. Men vi kan fortfarande få jävla grejer där. Den här Desert Eagle som jag öppnade förut, den kommer vi köra giveaway på. Men det vi öppnar nu, det kommer läggas till vinnande laget helt enkelt. Så vi öppnar en diamantlåda och vi kollar vad som händer. Ja, helvete! Ja, det där är inte bra. 76 dollar. Så det är en kniv och det är en Desert Eagle som går till vinnande laget. Hur ni delar upp det där, fan vet jag, det får ni lösa själva. Vi öppnar en till låda till giveaway helt enkelt. Vi kör en fucking lång. Vi skrollar ner lite. Kör 400 dollar. Det här är då till giveaway. Vi håller ändå tummar nu. Vi vill att det ska vara bra grejer här. 3, 2, 1, let's go! Man ska vara glad för det man får, men nu handlar det om att vi öppnar en låda för 400 dollar så vi får ett par handskar, Broken Fang Gloves, well worn, 142,61 dollar. Så här, jag kommer inte göra en volt för det här, men... Vad kan jag göra en volt för? Nej. 60 kronor till det. Så hittills så kommer vi köra giveaway på en Desert Eagle Print Stream och ett par handskar. Så vi har lite fler grejer att öppna. Jag tror det var en 600 dollar kvar att öppna för. Så det kan bli lite kinkong då trots allt. 90 kronor till Limpa. Den här är så jävla sjukt. De har då kastat ner sina lotter som de har torskat på. Ser du hur den här har fastnat? Ja, det är helt... Vet du varför? Vi har Shaitan på vår sida så vi kommer vinna. Jaha. Nej, men jag tycker det är helt sjukt. Alltså om jag gör så här med lotter. Jag skickar bara så här. Ja. Hur fan har den fastnat så där? Det är helt sinnes. Okej. Det är 100 kronor ifrån här. Så de kommer i kapp. Det är, ja, vi är uppe i en 5000 totalitokti crowns. Skulle ni säga att ni har skapat hälften nu, eller mer? Hälften, ja, hälften. Okej, hälften ganska exakt. Så om vi fortsätter den här takten så kommer vi väl se, ja, 10 000 kronor. Vi hoppas ju på mer, självklart. 60 dance.
Så, intressant. –90 till Linus. –60. –60 Olsson. –Nu är det dött i vår hög. Vad fan är det som händer? –30 Dats. –60 till Anton. –Pausa. –Vänta, vad fan gör du här framme? –Jag har gästskrapat lite. –Gästskrapa? Vad är det här ni... variant liksom. Nu har vi kommit till ännu en tävling. I den här tävlingen så vinner man 20 lotter av andra laget. Så är det dags kanske för er att vinna tillbaka lite lotter av kontra. Stämmer. Vi har väldigt mycket bara nitlotter som ligger där. Skittråkigt. Nu behöver jag ha en från varje lag som älskar, alltså älskar en paj under läppen. Yes! Okej, Kasper, du sätter inte fel på smaken, du fattar det. Jag använder dem en snabbis bara för att checka smaken, så, men det är inte värsta grejer. Nej, jag skämtar bara. Den är på dig, den är på dig. Du ska inte få se påsen. Du får se påsen. Så, kör in den där. Okej, just det, för att bara förklara för er som kollar. Gissa snusen ska vi köra just nu. När ni känner er redo. Då ska ni säga vad det är på tre, helt enkelt. Du känner redo. Känner du redo? Ja. Känner du redo? Ja. Vi har inte hela dagen på. Alltså jag kan säga så här bara för att liksom... Du är inte med. Nej. Men jag såg, jag blev fan lite besviken på Olsson. Han såg liksom helt, fan vad är det här? Och Kasper bara, jag kan det här. 1, 2, 3. Clint Raspberry. Vattenmelon. Spirit, eller vad man heter. Okej? Okay. Alltså, ni båda har ju fel. Det är det som är det roliga. Så ni får säga en gång till. Det räcker med att säga märket. Loop. Så ni båda säger loop. Och ni båda har fel. Så ni får inga poäng på det. Det är kolasmaken av Swave, så ni båda har fel. Ni båda fick 0 poäng ifrån den här rundan. Fram med handen, nu kommer den landa här. Där har vi en sån. Och där har vi en sån. Nu vill jag fan ha alltså helt alltihopa, hela paketet vad det jag är. Jag är fan besviken. Namn, allt möjligt. Känner du dig redo? Ja. 3, 2, 1. Volt Freeze Mint. Vadå ja? Ja men. Volt Freeze Mint. Jag ska bara ta en dubbelkoll. Jag vill bara se, jag ser hela... Kadimumman. Jag sa först. Vad sa du Kasper? Volt Freeze Mint. Och vad sa du? Alex. Volt, men först. Ja, men vad mer liksom? Fast du sa inte hela namnet, du sa bara ja. Men om du får säga. Nej. Jag vill säga att tyvärr att Kasper är lite närmare. För du sa bara Volt, han sa faktiskt Freeze Mint, den heter faktiskt Deep Freeze. Men du är närmast, så som kan bra Kasper. Det kan bli ågjort. Jag har en till pilla. Den här får du inte kolla på. Så nu blundar du. Okej. Blundar. Du blundar. Du blundar, du får lukta på den, du blundar. Ja. Ja, jag är klar. Du är klar. Jag är säker. Det står 1-0 till Kasper i den här tävlingen. Det kan bli lika och då händer ingenting. På 3, då säger ni allt vad den innehåller. Okej. Alltså, vad den märker alltihopa. 1, 2, 3. One röd. Vad sa du? Grovit. Va? Vänta, va? Skojar du med mig? Grovit. One röd. Alltså ni båda har ju tokfel. Jag säger ingenting, vi har fått till försök på er. Alltså det här var fan i mig det sjukaste jag hör. Och han var stensäker. Alltså, ja. What the fuck? Vi börjar så här. Alex sa okej nu, så vi börjar med Alex. Vad tror du att det är? Göteborg Rapé 1. Okej, Kasper? Jag tror också på Göteborg. Det här får jag som inte snusar glida in och säga så här. Jag såg prilla. Jag vill säga att jag tyckte att det ser ut som en Göteborgs prilla. Okej. Jag tror att det är också Göteborg. Vet du vad? Alltså hur fan gör vi det här? För ni båda har fel igen. Nej. Ni båda har fel igen. Då är det ju 1-0 på bästa av 3, eller? Ja, det är fan 1-0. Kasper, stort grattis, du har vunnit 28 av de andra. Nu ska jag förklara vad det är. Noxvit stark blå. Oh my god. Mannen, det här snusar jag i hela tiden. One run. Jag vill inte mig, hur i helvete. Du vann Kasper, du vann. Jag vann faktiskt. Jag vann. Stort jävla snus. 8, 9, 10. Dags inte fel. Jag var mycket tuffare.
Jag vill känna här. Lite headcase. Vår kära sponsor. Vi har nästan 700 dagar kvar. Så ska vi köra på en... Vet du vad? Vi kör två stycken diamond case samtidigt. Vi söker på diamond där. Nu är det giveaway. Giveaway till er. Dela upp på nu och kör vi giveaway på. Så let's open. Vi kör två samtidigt då. Let's go! Let's rumble! Det är profit på den här nere. Det är profit på den. Fan vad kul att se. Oj, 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 kör du också. Det här, grabbar. Nu gick ni miste om någonting. Applåder. Så det är giveaway på en Bynet, Case Arnold Wellhorn Star Trek, $241 och ett par äckligt fula handskar för $98, vet ni vad de heter. Och sen fick vi också en M4A1S i shard. Det här är liksom en, det är som en bonus. Om, vet du vad, om du backar då, så kan vi se vad den är värd. Om du vill på inventariet, tryck på min profil uppe i höga hörnet. $220 var den! Åh herre, vi skapade det. Det blir fan bra giveaways ändå i den här videon trots allt. Okej, okay, nice. Vi har $322 kvar, vi kommer upp med den sista lådan om en liten stund. Men fan vad nice. Glöm inte att skriva eran Steam-länk eller vad det bara heter på Steam i kommentarsfältet och prenumerera på YouTube-kanalen så är du automatiskt med och tävlar om de här King Kong-skinsen. För vem fan inte har skins? Jag skickade också lite trisslotter till en YouTube-kanal som heter Matkoma. Ni känner säkert till dem sen innan. Jag och den här grabben, vi tävlade ju mot dem och käka massa hamburgare. 1,5 kilo va? 1,5 kilo hamburgare. Så jag skrev till göteborgarna helt enkelt och frågade om de vill ha 10 triss att skrapa och kolla vad vinsterna blir. Så här kommer det klippet nu. Det är trisslotter. Fint uppradat här. Vad händer om vi vinner? Får vi del av pengarna? Jag vet inte. Vi har ju bara fått direktiv om att skrapa. Lycka till, står. Lycka till, ja. Okej, okay, jag har 2 på 60. Jag har 2 på 60. 2 på 1 miljon också. Oj, det kan bli 1 miljon nu. Det var nära när vi har 10 000. Det var en ifrån. Jag vet inte om det är du som vinner. Det är Sampe som vinner. Jag har bara en ifrån. Från att Sampe skulle vinna. 2 på 30, 2 på 60. Det avgörs på sista. Ja. 30 kronor. Grattis. Vad är det? Gånger 1. En 30. Du också? Ja, men. Gånger 2. 60. Jag har chansen på 60. Eller Sampa chansen på 100 000 här. Ja, det lät ju bort. Och 60. Och 150. 2 på 60, 2 på 100 000. 2 på tv-triss. Ja. Sampe kan åka till tv. Ja, det var det trevligt. 30, 30, 150, 150, klöver, klöver. Ja, det är ganska superlott. Bra. 1 miljon på 2 stycken också. Det kan avgöras på sista chansen. Nej, tyvärr. Tyvärr, det var ingen hit. Det du har vunnit då är 60 kronor, 30 gånger 2 på den här. Inte dumt. Och den här är det 30 gånger 1. Ja, men hur... 90 kronor. Jag vet inte hur vi... Fan, ska han komma ner? Han får komma ner och hämta dem. Om man vill ha dem. Ja, här är de. Vi lägger dem här i arkivet. Vi får se till hur du vill att vi ska skicka dem. Japp. Hoppas vi bättre på de andra lotterna. Hur många ska jag skapa? 1000. 1000 tror jag. Ja. Göra. Lycka till. Tack så fan till grabbarna på Matkoma. Det är svårt det med vinster. Minns du förra året, Johan Hammar Nordsjö? Vad fick hon? Vad typ så här? Jag tror hon vann typ alltså 60 eller 90 spänn. Nej, jag tror var det inte 30 spänn va? Det kanske var så här jätteliten. Helt jävla sjukt. Tack så fan för er insatser då boys. Tusen tack för att ni ställde upp. Tack så fan. Alltså ni har ju baxat 40 lotter av dem. Fast grejen att det gör inte så jävla stor. Det gör alltså grejen att det gör inte så jävla stor skillnad egentligen. Det handlar bara om att... att man ska få rätt lott. 60 spänn. Och jag bara känner spontant. Det känns som att ni har fler vinster och ni har skrapat mindre. Så det luktar ju lite C-skins on the left side så att säga. Jag hoppas det. 30 kronor till Linus. Tack så mycket. Landegren, ding pong ding dong. Vad fan är din lagkamrat? Han har gått och kissat. Du man. Får gå och spela på honom istället. Okay. Det var liksom inte min eget. Jag är så inne i lotterna. Så här ligger till. Du skrapar inte nu en låt, utan nu är det dags för den sista tävlingen under den här challengen helt enkelt. En person ifrån varje lag som kanske har kört lite legs på gymmet någon gång liksom. Är det du, Linus? Kasper? Ja. Jag behöver det här ute. 30 sekunder. Ja, för sen skulle du få jobba med dina stockar. Jag förstår att man blir trött av att skrapa så många lotter. Det börjar göra ont lite överallt nu. Kasper,
Ner med luren och kom fram hit. Anton är vår ena deltagare. Ska det bli så att team Kasper och Linus här tar totalt 60 lotter av team Kaggen? Det får vi se nu. Det ni ska nu, vem kan sitta jägarvila längst? Jag vill inte se några jävla fub, ingenting. Ställ upp er i position. Ja, vill du ha de jävla skinsen och King Kong eller vad är frågan om? Ja, men det där är bra. Ni båda är godkända. Då kör vi då. Och grabbar, den här gången får ni faktiskt vara med och liksom hejla på. Helikopter! Du vet att han låtsas bara. Hur fan kan du säga att jag kommer vinna det här i en sjö eller? Det är bara pressat. Tänk fan. Du vet fucking bättre. Ja, ja. Låt oss då. Han mot mig. Ja. Det är så viktigt. Ja, jag ska veta. Tack så fan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jag vill ha jullotter. 7, 8, 9, 10. Jag var typ sexan i skolan liksom. 4230 kronor på Anton av Olsson. Vi har 4300 på Linus och Kasper. Så det är väldigt, väldigt, väldigt jämnt. Och nu går de iväg 20 lotter också. Det enda jag inte vet det är liksom vart, vem som har skrapat flest lotter. Men skitsamma. Triss är ju typ vinst var tredje lott, eller hur? Nej, verkligen inte. Men var det inte typ 33% chans att få en vinst? Alltså 30 kronor. Alltså nu 30 spänn. Om vi kollar 30 000 kronor. Ja, det var det. Vinst på 60, 30 Linus. Och 30 Anton. Mina herrar. Mina kollegor. En lott kvar. En lott kvar, där sparar du. En lott kvar. För nu ligger det till så här. Att vi har ett sista videoklipp vi ska kolla på. Skickade över lite trisslåter till Team Odiffat grabbarna faktiskt. Så vi kollar ifall de har turen på sin sida. Mycket bil King Kongs med i det här avsnittet. Jävligt kul, vi kollar ut för dem. Vi har fått äran av Sampe att skapa 10 trisslåter som sen går till värdenhet. Ja, jävligt spännande att se hur många miljoner det här blir. Ja, det brukar ju bli en del. Jag kör med en gaffel. Okej. Okay. Och du kör med en... Jag kör en BMW-nyckel. BMW-nyckel. Ja, 60 spänn. Nej. Fan, det börjar jävligt bra. 60, vad som fan. 60 okay. Så in i helvete. En blank. Ingenting. Och på klöver. 30, 90, 100 000. Men det är nästan som att man slutar jämföra de här 1-miljonsgrejerna. För att oddsen är små. Ja, ja. Ting dubbelt. 2 på 90. Man börjar på 200 kakor här överallt. Det ser jävligt bra ut. Ingenting på den heller. Nu är inne på min sista. 30, 30, 90. Nej, vi har bara 60 än så länge. Så. Ja. 30 spänn. 30 spänn. Ja. Också helt bruk. 60-30, ja, 90 spänn. 90 spänn. Ja. Det är bättre än inget i alla fall. Ja, absolut. Jag hoppas på att det går nu bra. Jag hoppas på att det blir ännu mer. Ja, ja exakt. Jag hoppas att det här är inte den enda vinsten som skrapas ihop. Nej, precis. Det vore jävligt trist. Jävlar, det där är fan inte en dålig vinst. Det där kan man fan inte hem varje dag. Nej, okej. Så här ligger det till. Vi vet inte hur mycket Team Odiffat grabbarna har skapat hem än när vi filmar det här just nu. Utan de skulle skicka det klippet om typ 2 dagar. Och här, du vet så här, tänk så är det typ att de har kammat hem så här 1000 spänn. Och vi sitter där och bara tack så mycket. Det är det, vi vet inte hur mycket det är. Så, men ni ser nu och jag vet inte hur jag ska förklara det. Så vi får bara tumma att det blir mycket. Men om man får gissa, jag tror 60 spänn. Exakt som Marcus, inget annat. Tack så fan till Team Odiffat grabbarna. Får ni ställa upp, jävligt schysst. Och ni är fucking konungar. Jag ska köpa en bil av er en vacker dag, fattar du det? En bil! Kolla siffrorna. Och så kollar vi på det. De gömde en hög. Har du gömt en hög? Ja. Vänta, har du en kvar? Ja. Och vi har en kvar och här har en going hög och vi leder med 120 kronor. Oh my god. Vänta. Okej. Okay. Vänta. Vad var det han gjorde mot mig för att han typ stickte in sina fingrar här och så gjorde han så här mot mig. Så här är vi. Ja, och jag är så här. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21. Alltså det är ändå 21 lotter. Alltså vänta, hur mycket? Ni har en lott var.
kvar. Vi tänker att vi kommer våra förluster så vi kan skrapa ihop något. En totalsumma på 10 680 kronor just nu. Det är bra, men man hade gärna föredragit mer. Kör på de sista här bara för att skramla ihop den sista degen så att säga. 30 kronor Olsson. Vi ska öppna de sista lådorna på HC. Grabbar, ni får välja här. Vi har $322. Vad blir det sista lådan vi öppnar? Till the viewers, vad liksom, vad kommer de få vinna? Vet någon om man uttalar det? Superkondektor. Det här kan vi få jävligt roliga skins. Den här lådan kostar $299. Vi har $322 kvar. Okej. Så, let's open. Vi kör trumman nu. Okej, vi kör trumman, Vad var du? Lådan var $300, vad fan. Alltså helt ärligt, det hade kunnat bli värre. Det är inte jättedåligt. Värre grejer det här. Vi har $20 kvar va? Vi tar igen nu. En upgrade. Nu ska vi kolla. Vi har 13,99% chans att gå från $24 till $159. Jag ser det höger. Höger! Höger! Vänta! Höger. Helt ärligt. Åh oh, helvete vad det laggar! Åh oh, hel... Det ser ut som en förlust. Vad fan? Nej, nah, det här kingar den. Det hade nog inte blivit för vinst. Så det vi kommer köra giveaway på i videon är en Desert Eagle Print Stream. Well-worn strap rack, $92. Vi har även ett par Broken Fang Gloves, var det väl? Ja, det var det. Det var det, för det var. $142. Vi kan köra giveaway på ett par handskar för $98 också. Bayonet, Case Hardened, Well-worn strap rack, $241. M48S, Blue någonting, $220. Och en Desert Eagle Fox någonting för $239. Det här är ändå skins för, alltså det är nästan $1000. Eller? Jag är helt King Kong nu. Spelar du CSGO, du har ett Steam-konto och du vill leta gärna skins. Kommentera din Steam-profil i beskrivningen och prenumerera på kanalen här så missar du inte giveaway. Det är helt gratis att vara med, varför inte? Och till er som undrar, ni hittar länk till sidan i beskrivningen. Tack som fan till Elke som sponsrar den här videon. Men, nu ska vi kolla de sista lotterna, för det är väldigt intressant. Vem av grabbarna som går hem med M9-bajonett, bajonetten och Olsson blev helt exalterad och körde sin sista och vann 30 kronor och jag vinner 60. Sista lotten nu. Ni har en lott var kvar. Det är de sista. Scoreboarden, Anton och Olsson leder med 5520 mot 5280. Ja, ni behöver vinna en 300 spänn typ. 250 spänn, vad blir det väl? Det är nu man ska skriva som på TV, en i taget. Jag kommer göra en volt om ni vinner över grabbarna. Alltså en fucking volt. Ja, vi kan se Kasper och börja skrapa på den första rutan. Kasper tar det väldigt piano så att säga. Vi har 30 kronor, 105. Nej, det är olika på alla än så länge. Vi har en på 60 kronor, en på 30. Och vi rullar vidare här och vi har en på 60 igen. Vi verkar se en klöver här. Och nu rullar vi mot den sista och det är ingen vinst. Vänta. Vänta. Sista chansen. 60, ja det är helt kört. Extra chansen. Extra chansen, vad säger extra chansen? Extra chansen säger mycket. Gånger ett. Ingen vinst. Min lilla höga här har inte varit på min sida idag, så att alltså, vi kör här bara. Och det börjar ju med en tv-ruta också, så det känns ju riktigt spännande. Vad har vi här? En 500-ring. Den hade inte varit helt fel. Det är 2 på 100 000, så det är ju faktiskt ett bra tecken. Det är ett bra tecken. Lite tv-rutor och... Vi har 2 på 60, 2 på 1 miljon. Den hade varit fin. Den sista är 50. 500. Så har vi en röding här under. Ja, då är det. Ska vi skrapa då? Ja, kör. Okej, boys. Se ett X, det är ett X där, då är det GG. Ja. Nej, det är stort. Tack så mycket. Winner, winner. Chicken dinner. Stort grattis. Stort grattis. Grabbar. Jag har aldrig vunnit. Jag tror jag har vunnit. Så ja. Man måste ju släppa ner. Alltså, fan. Och det roliga är att vi behöver inte sitta här och jubla över att shit. Olsson och Anton har vunnit massa vinster, utan det här är ju donation. Ja. Det är en donation och jag la upp en bild på Instagram för en stund sedan där jag bad folk att skriva vart pengarna ska doneras till. För vi har en total summa på 10 800 kronor, vilket ändå är bra. Det är bra.
Om jag ska vara riktigt jävla ärlig, jag tror det är exakt lika mycket som jag var förra året. What the fuck? Det var väl 1003 år? Ja, stämmer. Okej. Grabbar, jag tycker synd om er, så ni två tar en varsin och så kör jag den här tillsammans med er. Det här är en stor motherfucker, den kostar 40 kronor faktiskt, en sån här. Fy fan. Men vad fan, men jag, vad jag har? Jag tänkte fan det här. Jag börjar starkt på 500. Kom igen nu boy, ni vet ju vad välgörenhet. Kör. 40, jävlar. Ja, två på 40. Hämta en degen till välgörenheten. Det var ingenting på den här racken kan jag säga. Det var ingenting heller. Det var ingenting här heller. Boom. Jävligt tråkiga lotter. Det här var riktigt tråkiga. Köp den här på 7-Eleven vid centralen. Gå inte dit och köp trisslotter, då förlorar ni bara. Det verkar stå mellan två olika grejer vi ska donera till här. Så jag tänker väl att vi får komma överens om någonting här. Jag vet inte exakt vad som har fått mest kommentarer. Av det jag kan läsa, alltså det är verkligen, det är i princip 50-50. Nu har inte jag räknat alla kommentarer, men Barncancerfonden och Suicide Zero är det som de alltså flesta kommenterar, ungefär 90%. Så jag tänker väl att vi splittar upp pengarna på 10 800, tar vi det delat på två, så kör vi hälften till Barncancerfonden och hälften till Suicide Zero helt enkelt. Så det är den här fonden. Nu ringer Alpstig mig, what the fuck. Hejsan. Hejsan. Jag filmar en video här. Vad kul. Ja, jag ringer dig om en stund om det går. Nej, det gör inte. Nej. Med det sagt, damer och herrar, tack som fan för att ni kollat hela vägen hit på den här videon. Den årliga trissvideon 2021. Grabbar, jävligt kul att ha med er. Fan vad kul, vi måste tacka Adrian också, det var han. Han har suttit där och gjort, han har liksom gjort alla de här bilderna själv. Och han har suttit och knappat och räknat matematik i huvudet samtidigt som grabbarna har skrikit 30, 70, 80, 90. Daniel, tack så mycket för att du också varit här och att vi får vara här. WeHypes kontor, det är där vi befinner oss just nu i Uppsala. Tack så mycket för locationen. Tack till HC som sponsrar videon. Grattis till era skins också. Ja, jävlar. Tack som fan. Vem får digen, vem får kniven? Vi splittar, eller? Vi splittar. Ja. Hur fan gör man det? Vi löser något. Den andra är ju bara tre gånger mer liksom. Men ja. Om vi kör så här ett varv runt, har du någon, vad vill du säga som sista ord? Jag ska fan tacka för att jag får vara här idag. Och att det faktiskt är Olsson här. Ja, det bör, man behöver inte vara bra på snus för att vinna den här tävlingen så att säga. Vad har du att säga till försvars? Så här, vi hade ju 20 lotter färre att skrapa. Men nej, 40. Ja. 40 lotter färre. Och resultatet ser ut att sådär. Kolla på det. Kolla. Det handlar inte om storleken eller mängden man har. Det handlar om vad händerna tillverkar. En applåd för det. Jag vill bara tacka att jag får vara här. Jag och Limpa gjorde en bra insats, men i slutet av de här alla lotterna handlar bara om tur, vad man får. Och de hade tur på sin sida. Ja, nej, men jag tror också att tacka för att man fick vara här. Det är alltid kul med årliga trissen. Bra insats. Ni var lite bättre än vad vi var. Så stort grattis till er och kul att kunna donera vinsten faktiskt. Ja, men verkligen, verkligen. Jag glömde faktiskt att säga ett viktigt meddelande. Och det är tack till alla YouTubers som ställde upp i det här klippet också. Var med och skrapade triss. Jävligt kul med det också. Nu vill jag bara säga en grej som jag sa i början. Och det var ju, alltså får den här videon 20 000 fucking likes, då kör vi triss för 100 000 kronor nästa gång. Jag skämtar inte. Vi samlar lite fler gubbar och så kör vi helt enkelt. Det är inte svårare än så. Vill ni ha en sån video, den kommer komma innan sommaren, alltså 2022 tänker jag. Då är det bara spamma sönder den här like-knappen. Dela den här videon till era vänner, katter, hundar, mormor, morfar, allt möjligt. Så tackar jag och säger hej då. Tjena, tjena.